tjena, ja, finfrämmande ikväll. Vi håller på att stöka till ställen. Men det får ni inte se nu. Jag tänkte ju visa den här nya. Den hette inte motorkap. Vad fan vad den hette nu? Kapsåg. Kapsåg, så var det ja. Här är ju en liten 12-voltare som jag inte läst på så himla mycket om. 18 om jag får be. 18. Det är bra att du rättar med Jesper. Kanske var för att den var liten, som flickan sa. 76 mm kapskivor har man till det här. Det finns tre varianter just nu i dagsläget. En för metall, en för typ kakel. Och så en sån här karbidskiva för lite epoxy och plast och lite vad de har sagt. Det går att köra både fram och tillbakåt med den. Kan man välja här. Ska vi se, nu glömde vi sätta i ett batteri. Jag hade givetvis larvat bort mitt 2 amperes batteri. För jag tycker ändå att det är bättre att ha små batterier på små maskiner. Roligt att släpa runt på den vikten. Så vi kör på en 5. Det var det som var närmast. Ska vi se, det är en knapp här på sidan som man trycker in för att säkra. Och sen är det bara... Vad var det för varv på den här egentligen? Det är så mycket som... Vi kollar upp det så länge. 20 000 varv. Och så går det att köra baklänges också, om man vill. Kassetten här som alltså man kan sätta på, det är både för att samla upp damm, så kan man koppla dammsugare här. Sen går ju den här och köra då mot den typ kanten på skenet, så man får ett stöd om man säger till exempel kapa ur ditt golv eller någonting och vill ha det rakt. Om man tycker den är lite fjollig så kan man ju då koppla lös den här, och det här är inte tränat på, men man kan ta lös den här på något, ja just det, man skulle ju vicka upp den här jäveln först, så var det. Så, och sen då går den här och virka ut. Det går i alla fall. Det går. Nej, men det var väl egentligen det om det. Gärna.